Godmorgon internet! En sak idag ska handla om Stardew Valley. Och Det kan vara så att du inte känner till vad det är för någonting och det är helt okej. Okay. Vi kan bara se, om vi, hör ni musiken här i bakgrunden? Den här, här slingan, det är ledmotivet till Stardew Valley. Och Det är alltså ett spel. Och nu tänker du att för att, för att vara en icke-gamer som jag är, så är jag nästan onaturligt intresserad av spel. Men det är för att alla aspekter av, av spel och spelande i den här digitala samtiden som vi lever i, gör mig nyfiken. Och, och det finns så många vinklar och vrår av det här som vi kan, som vi kan fundera på och, och som vi kan lära av. Och I det här fallet så blev jag påmind om Stardew Valley för att helt plötsligt så dök det upp på min telefon. På hemskärmen på, på min iPhone så fanns helt plötsligt den här appen. Och Jag fick tänka till lite grann så kom jag på att, nej men vänta här nu, jag hade ju faktiskt förbeställt den här appen. Så att jag hade redan betalat för den innan den fanns och sen via mekanismer i App Store så helt plötsligt så den dagen den släpptes så dök den upp på min hemskärm. Och skälet då till att jag hade installerat, eller förbeställt den här appen rättare sagt, är egentligen inte att jag är så här vansinnigt intresserad av att låtsas vara en bunde när jag var liten så var bundespelet ett av de mer populära Algaspelen. Och, och det där har ju fortsatt va? Vi har ju Harvest Moon-serien och, och alla de här, de här eh, simuleringarna kan man säga som går ut på att du till exempel ska vara en, en farmor då. Du ska få grödorna och gro och du ska få djuren att må bra och du ska skapa familj och, och, och utveckla din farm och sådär. Och Stardew Valley är ett spel i den kategorin. Men det finns en backstory här också. Det är att det är skrivet av en enda person. Så att musiken som jag spelar för er här nu, Stardew Valley Overture, är skrivet av Eric Baroony. All grafiken i spelet är gjort av Eric Baroony. Hela hela spelidén är utvecklad av Eric Baroony. All eh, grafiken, all kodningen, allting, varenda pixel är skapat av Eric Baroony. Han har förvisso på, mot, mot slutet av utvecklingsfasen här så gick han ihop med en studio som har hjälpt honom med översättningar och portningar eller porteringar till, till andra plattformar och sådär. Men, men ska man titta på själva huvudarbetet så är det en enda kille som gör det här. Och det här spelet, innan det nu släpptes på, på så hade det redan sålt i 3,5 miljoner exemplar. Så att han har skapat sig en, en bra försörjning på detta. iPhone-versionen tror jag kostar 799 dollar. Alltså 8 dollar ungefär. Um, och, och alltså han, han är rätt tät idag Eric Boruni han har förtjänat varenda krona. Men grejen är, den, alltså en av sakerna är ju då att han är en ensam utvecklare av det här. Men det är också hans väg in till det här. För att han läste datavetenskap. Han är en, en, en han är universitetsutbildad nörd kan vi säga. Men han hittade inget jobb, eller rättare sagt han hittade inget jobb som han kände att han skulle trivas med. Rent, rent kast. han hade inte speciellt många erbjudanden. Så han satte sig ner och och började fundera på vad han skulle göra och kom fram till att, Nej, men jag får väl hacka ihop ett spel då. Och precis i den vevan så, Harvest Moon som jag precis nämnde då, de gick igenom en, en ja det krisade lite grann. Han tyckte att det spelet levererar inte längre på den nivån som, som det skulle kunna göra och satte sig ner för att skriva en egen version. Och då ska jag påminna igen om att, måste påminna igen, han är alltså en kille, en person bara som sitter och gör det här jobbet. En ensam och här hemma i Sverige så, så har vi ju en tydlig referens i, i Minecraft som, som Notch Marcus hackade ihop i, i grunden själv, den första versionen. Men tidigt här så börjar de ju växa till ett, ett lite större team och ett mycket större team och sådär. Men, men Stardew Valley är fortfarande i huvudsak bara en person. Och jag tycker det här är mindboggling och, och fascinerande och, och lärande och jag tycker att du, du behöver inte köpa Stardew Valley men, men gå in och läs på lite grann På YouTube till exempel, om du, om du söker på Eric Barony där, så finns det lite filmer som andra fans har gjort. Både om spelet men framförallt om honom som person och, och hur det egentligen går till att som ensamutvecklare bygga någonting så här. Och Då är vi tillbaka till, vi kan liksom, igår pratade jag om, om Simon Giertz, eh, Queen of Shitty Robots. Dagen innan så pratade jag om om internet har gjort oss klokare och lyckligare och stärkt demokratin och så Här har vi ett exempel till på, även om det är så banalt som ett spel. Jag ska inte glömma, på tal om banalt som ett spel, Pokémon Go. Det fortsätter trilla in helt fantastiska historier om vad det här spelet har betytt för er på ett mänskligt plan. Men tillbaka till Stardew Valley. Det är ett exempel på vad internet möjliggör. Den här hävstången, den här möjliggöraren, den här förstärkaren som låter en ensam kille med en enorm kreativitet här, få det här utloppet. Ni måste kolla på detta, ni måste fundera på detta och ni måste komma fram till, vad fan betyder detta för mig? Vad kan jag göra av det här? För att det här är det kraftfullaste redskap vi någonsin har haft. För demokrati, för lycka, för klokskap och för spelutveckling.